vi framme ute i skogen. Vi har kört av vägen in i en sorts område där det finns fridlysta arter. Här sätter grabbarna nu upp tältet för nattens boende. Det är lite Blair Witch över det här. Ja, god morgon gott folk. Vi ligger här bak i Blåberg på väg till Finstervalder. Tandem, grabbarna har tagit över Blåberg. Det är för jävligt. Men de har kört sönder cykeln som vanligt och vi måste hitta en reparatör. Jo, vi vaknade upp här i Finstervalder och hade punktering samt diverse problem med bakhjulet på våra cykel. Så vi har varit iväg och fixat det på morgonen. Idag så ska vi åka vidare mot Dresden. Så det är cirka 10-12 mil vi har att jobba med. Det är ett något sargat gäng eftersom att vår cykel håller på att bryta ihop och Jörgen har dragit på sig diverse små skador. Men vi hoppas det ska fungera. Frukost, banan, lite mackor med ice-sallad i. Tyvärr, skadorna har ju gjort att jag inte kunnat trampa så mycket. Då har Erik gjort ett bra jobb, men däremot det flyter ju på bra, men sömnen har varit sämre. Erik väckte mig mitten av turimet, det var en massa djur utanför tältet. Inte fått en blund sen dess. Always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. Bye bye, suckers!